Den 1 mars inträder nya amorteringskrav. De nya reglerna innebär att den som bolånar mer än 4,5 gånger sin sammanlagda årslön före skatt måste amortera ytterligare 1% varje år. Om du sedan tidigare hade ett lån som överstiger 70% av bostadens marknadsvärde amorterade du 2% årligen och nu 3% årligen. Ett lån på 4 miljoner gav tidigare en amortering på nästan 7 000 kronor. Nu blir det 10 000 kronor varje månad. Det förstärkta amorteringskravet kommer beröra hushåll med stora bolån i förhållande till inkomsten. Enligt Finansinspektionen är det personer mellan 25 och 45 år som bor i storstäder och singelhushåll som påverkas i störst utsträckning. Regeringen och Finansinspektionen tror att denna skärpning på sikt kommer få rörligheten på bostadsmarknaden att minska. Kritiker menar att det nya amorteringskravet kommer försvåra för unga förstagångsköpare och äldre med låga pensioner.